Då ska vi lösa den här ekvationen. Jag ser här att jag har två stycken rationella eh, bråk här och så sen så har vi Två stycken siffror här. Två stycken konstanttermer. Så det jag börjar med att göra. Det är att jag flyttar över den här konstanttermen dit över. Och anledningen till att jag gör det, det. är att jag ser att x genom 3 och x genom 5, En tredjedels x är större än en femtedels x. Så i nästa steg så vill jag lyfta över de här. Till andra sidan. Men jag börjar alltså med att lägga till 4 på båda sidor. Så får jag x genom 3 är lika med x genom 5 plus 8 och 4. 8 plus 4, det är 12. Och nu tar jag minus x genom 5, minus x genom 5. Och då får jag x genom 3, minus x genom 5 är lika med 12. Och så gör jag det här liknämnet så jag får multiplicera den nämnaren med 5 och den med 3 för att få 15 här. Och då gör jag likadant med täljarna. Så jag får 5x genom 15 minus 3x genom 15 är lika med 12. Och sen sätter jag på gemensam bråksträck. 5x minus 3x genom 15 är lika med 12. 5 minus 3 det är 2. Så 2x genom 15 är lika med 12. Sen så multiplicerar jag båda sidorna med 15. Då kommer den och denna att ta ut varandra. Så jag får 2x är lika med 12 gånger 15. Jag räknar faktiskt inte ut vad det här blir i det här steget. Det Därför jag ska ju dela med 2 här sen. Och då kan jag förenkla 12 och tvåan med varandra. Så de två tar ut varandra. Så x är lika med 12 gånger 15 genom 2. Och 12 går att dela på 2, det blir 6. Och 2 går att dela på 2, det blir 1. Så här får jag då att x är lika med 6 gånger 15. Och 6 gånger 15, det blir 6 gånger 10 som är 60 och 6 gånger 5 som är 30. 60 plus 30, det är 90. Så x är lika med 90 här.